Här är jag mitt ute i det vita landskapet. Och ni har kommit till Geovloggen, kanalen här på Youtube som bjuder i på lite geocaching-äventyr och lite annat skoj. Nu är vi ute i Linköping och ska jaga ihop 200 poäng. Man räknar ihop svårighetsgraden och terrängen och får då poäng. Och man ska upp i 200. Så är det svårighetsgrad 2 och terräng 2 så blir det 4 poäng. Och nu är vi på väg till en cache här borta som har 5 poäng. Den är längst borta i skogen. Det är kämpigt att gå här på åkern. Det är ungefär 30 cm snö. Och när jag trampar så går jag ner 5 cm. Ja, vi kämpar på. Jag är framme. Där är ett berg. Och ledtråden jag har är träd vid brant. Här kan bli tufft. Jag ser inget. Hoppas inte det där trädet, för det har gått av. Eller så blir det lättare om det, därför de ligger uppe på berget. Jag har tittat runt lite här så jag kan inte hitta någonting. Men nu står jag här nere och ser upp på den där, det är en massa hål. Jag tänker att jag ska försöka ta mig upp och kolla i de hålen. Det är ganska svår klättring, men vi gör ett försök. Vi ska liksom upp här emellan och sen upp till den där uppe. Det blir spännande. Det är halt och det är massa snö. I den här så är det ju massa hål som jag ska ta och titta i. Det är nog på baksidan där också. Ser ni om det är någonting där? Inget i hålen. Nej. Typiskt. Jag tror det här får bli en DNF och sen så får jag gå vidare till nästa helt enkelt. Surt så även. Ja. Så är det ibland, man kan inte hitta allt. Jag ska försöka ta mig upp den vägen och sen bort så får vi se hur det går. Där då ska vi se om vi kan ta oss ifrån det här trädet. Ja, vi ska bara upp för den här kullen också. Jag kom upp. Nu ska vi se vart jag ska. Ja, jag ska i den riktningen. Ja, man börjar bli trött i benen nu. Då vi stannar till vid nästa cache och ska se om vi kan få in 6 poäng på kontot. Haha, jag följer fotspåren så kanske jag hittar den. Vad kan den vara? Jag ser en tråd. Där var den. En liten fin röd bison. Trevligt. Ska se om jag får upp den. Tom. Nej då, nu var jag här. Titta så snyggt. Ska vi se. Där ni, det var ju en bra gömma. Där har jag pennan då. Den gäller ju alltid att ha redo liksom. Där har vi den, snyggt. Ska vi se, skriva in oss på rätt dag bara. Alltså det här med att man kommer ju aldrig ihåg vad det är för dag. Man loggar liksom burkar. Men man kommer ju liksom inte. Vad var det nu då? Var det en tredje eller var det en fjärde? Ja, det var samma som det var på den andra. Som du loggade för 3 minuter sedan. Så där då var den återställd och klar. Ska vi stoppa tillbaka. Färdig. Och vi drar vidare mot nästa cache. Vi måste ju samla ihop de här poängen nu. Vi ska upp i 200 poäng. Och vi är på runt 20. Då drar vi mot nästa. Det är mycket snö och många döda grenar överallt. Men frågan är liksom, jag har 5 meter här. Under sten och dött träd. Under sten har vi där. Ja men du, där är ju något. Där har vi officiell geocache. En massa saker. Ett suddgum kanske. Eller något. Jag skriver in oss här nu så vi kan åka vidare till nästa och samla ihop de här poängen vi behöver. Så, klart. In med dig här nu så att det inte kommer in vatten. In med den där. Så, tryck.
Klick. Så, tillbaka till bilen. Och där flög hon upp i granen efter ett pettrör. Det här är en terräng 4. Och svårighetsgraden var 2. Så vi får in alltså 6 poäng på kontot. Det är riktigt bra. Kämpa på där uppe. Bara om de ramlar ner, då blir det tråkigt. Där, nu är hon uppe. Och hon har den i sin hand. Bra jobbat! Håll dig! Vi sparar ner den här lilla cachen i listan. Så. Då går vi det nästa som ligger 170 meter i den riktningen. Hörrni, jag är jättetrött. Jag var pulsat genom snön och så vidare. Men nu är jag egentligen framme. Eller inte riktigt än. 9 meter kvar. Så jag ser om jag hittar den. Ledtråd tror jag var björk. Och så ska jag klättra. Jag ser ingen björk. Där är en björk och där är cachen. Där är björken och där uppe sitter den. Där! Jag når inte. Det löser vi. Här sitter jag bra. Där är logboken. Yes. Suveränt ju. Och gillar ni våra äventyr så får ni mycket gärna prenumerera på kanalen. Vill ni stötta våra resor så får ni gärna gå in på länken. Ko-fi-länken och ge ert bidrag. Skulle betyda massor. Nu är bara frågan hur jag kommer ner härifrån. Det var där, fick vi lite mer poäng, det vill säga 6,5 poäng. Yes, vi närmar oss. Ska spåra ner den där också. Sådär. Då ska vi bege oss till nästa cache lite längre bort. Vi går. Kämpigt det här, den här rundan i skogen. Men det ger bra poäng. Det är det viktigaste idag när vi ska upp i så många poäng, som 200. Och nu ska vi gå på vägen här tillbaka. Det är mycket enklare. Och då tänkte jag passa på och göra en liten summering om hur det går. Vi plockar väldigt mycket poäng här inne i skogen, runt ungefär 50 stycken. Vilket gör att vi är uppe i ungefär 130 poäng. Så det är bara 70 kvar. Det går undan. Härligt ju. Komma in i ett sånt villaområde. Nu börjar vi närma oss slutet på den här resan och det roliga är att vi avslutar i närheten av en plats där jag började en vlogg för några månader sedan. Det kommer en länk till den videon i slutet. Den började nämligen där borta vid Tannefors sluss. Nu har vi fått runt och runt Linköping fram och tillbaka och jag har för det mesta kört. Så jag tänkte att nu ska jag ta och röra på benen lite och se om vi kan hitta den här cachen. Skulle det vara så att vi hittar den, då kommer vi hamna på ungefär 370 poäng. Det är långt över vad vi behövde. Vi ska se om vi kan hitta den. Den ska vara här borta. Den här bjuder bara på 3 poäng, men ja, det är alltid något. Det ska vara en mikro här nere vid vattnet. Jag tror mig se någonting inne i buskaget, men jag är lite oroad över om det är vatten här eller inte, så jag måste gå försiktigt. Det var ju hur lugnt som helst. Och här har vi en sista cachen för idag. Vad är det här? En liten pettrörsbehållare. Snygg. Ja ni, man känner sig lite sliten efter det här äventyret, men det har varit skitroligt och kämpigt. Hoppas ni också har gillat det. Och
vad gör ni då? Ni trycker på prenumerera, ni ger en tumme upp och skriver gärna en kommentar. Har ni gjort något liknande äventyr och joggat så här olika poäng, kanske 200-300 poäng? Skriv en kommentar om det. Pennan var skitdålig. Skriv någonting, men det vart en lite kluddare i alla fall. Super tack snälla för att ni har tittat och vi hörs ju snart igen på nya äventyr. Hej då med er!